Och här kommer de 11 deltagande ekipagen ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Snabb ut nummer 2, Eagle Shot. Utifrån kommer det även 4 Barack Boko och där invändigt ett Superpigen. 2 Eagle Shot på väg till täten. Galopp för 7 Titan Rain. 2 Eagle Shot i ledningen för diskvalificerad nummer 7 Titan Rain och Kristoffer Eriksson. 2 Eagle Shot för ett Superpigen. Vi har 4 Barack Boko först i andra spår där invändigt som tredje häst på innerspår nummer 3 Jolik Zero. Upp till 500 meter, nummer 2 Eagle Shot kommer dit på måttliga 1.15,2. 2 Eagle Shot följde i rygget av nummer 1 Superpigen, 4 Barack Boko är först i andra. Där invändigt som tredje nummer 3 Jolik Zero har på utsidan 9 Boy Hornline. Då kommer det här via tredje spåret avancemang ifrån nummer 11 Nostradamus Face. Tar sig snabbt fram här via tredje spår. Då det återstår cirka 1300 meter till mål. Fram mot den ledande nummer 2 Eagle Shot. Som är i täten följt av ett Superpigen. 2 Eagle Shot i ledningen varvar på 1.18,5. Mycket lugnt inledningstempo alltså där 2 Eagle Shot nu ber sig ut på slutvarvet. Nu med nummer 11 Nostradamus Face på utsidan. Ett Superpigen, 4 Barack Boko finns i par där bakom. Sen har vi 3 Jolik Zero, 9 Boy Hornline längre ner i andra spår. Nummer 10 Maniac Face. 6 Peak Sture är där invändigt. Följde i andra spår av 12 Fiddly Star. Sist invändigt i klungan 8 Global Possibility. De går ut här på den sista bort och långsidan. Då kommer här i täten 2 Eagle Shot. Fram i tredje spår nummer 9 Boy Hornline. Med i tredje spår nummer 10 Maniac Face. I rygg på ledaren där har vi nummer 1 Superpigen. Men först in i slutsvängen har vi nummer 2 Eagle Shot. 2 Eagle Shot i ledningen. Där bakom ett Superpigen. I andra spår nummer 11 Nostradamus Face. I tredje nummer 9 Boy Hornline. I fjärde spår kommer nu angrepp ifrån 10 Maniac Face. De kommer här i utgången av den sista svängen. Det är nummer 2 Eagle Shot som når upploppet först. Nummer 2 Eagle Shot i ledningen. Långt ut i banan 10 Maniac Face. Invändigt 2 Eagle Shot som har greppet. Lucka för nummer 1 Superpigen. Nummer 2 Eagle Shot, 1 Superpigen försöker närma sig. Men det är hattrick. Johnny Takter nu bakom 2 Eagle Shot. Grattis. Tack så mycket. Det är omöjligt. Nej, det är inte så möjligt. Det har funkat bra med 3 stycken bra. Jag har gjort vad man förväntat sig när man har vunnit med 3 favoriter. Så att, det tycker jag, det känns bra. Straffarna ska sitta också, vet du. Ja, de ska göra det. Mm. Vad säger vi om Eagle Shot då? Nej, jättetrevlig inställning på hästen. Han är, så fort det kommer upp häst utvändigt vill han bara kriga. Det är en häst man gillar, en liten häst med stort hjärta. Kändes det liksom säkert hela vägen? Ja, det gjorde det. Men det är ju alltid så. De har inte startat och så här, så att det är lite segt. Jag tycker banan känns lite, inte seg, men han känns lite tungsprungen för dem faktiskt. Det gör han på något konstigt vänster. Då är det väl bara att lira Slash Pride nästa då? Det var, så lätt var det inte. Nej, det kanske inte. Stort grattis till en trippel. Tack så bra. Johnny Takter, tredje raka alltså. Och nu tar han den med Eagle Shot, tränad av Thomas Malmqvist och mera godisregn.